Ja, vi är ju alltså på plats inne i arenan. Vi sitter uppe i vår samarbetspartner CNN, alltså så kallade Skybox, som man ser hela arenan här bakom oss, hoppas jag. Och uppe i taket hänger ju alltså de här ballongerna som kommer segla ner över Trump under hans viktiga tal ikväll. Och det här är ju talet då han ska acceptera nomineringen från partiet och sen hålla det här väldigt viktiga talet som på något sätt då ska göra att inte bara de som redan är han trogna utan även en himla massa andra ska bestämma sig för att rösta på honom i höst. Vad säger du, Mats? Hur viktigt är det här talet och vad kan vi förvänta oss, tror du? Ja, det är det viktigaste talet som Donald Trump har hållit i sitt liv, skulle jag vilja påstå. Han har ju hållit många tal under valkampanjen förstås, men vi ska komma ihåg att det är fortfarande många amerikaner som har sett få som sett hans tal kompletta. Kan ni ordna ljudet där hemma? Vi har lite eko tillbaka, vilket är lite störande. Tack. Bra. Så att detta är hans stora chans att presentera sig för nationen och framförallt visa att han är redo att flytta in i Vita huset. Mm. För det är vad tv-tittarna vill se ikväll. Är han färdig att flytta in i det ovala rummet? Mm. Han måste också, efter det konvent som vi har varit, där vi har sett hur svårt splittrat det republikanska partiet är. Vi såg det igår med talet med Ted Cruz. Försöka ena sitt eget parti. Mm. Han måste också locka över de mittenväljare som till syvende och sist är de som avgör amerikanska val. De som ibland röstar demokratiskt, de som ibland röstar republikanskt. För att ja, det finns en stor entusiasm för Donald Trump bland hans egna anhängare. Det har både du och jag sett ute på valmöten här. Mm. Men det räcker inte om man vill vinna valet i höst. Mm. Så att han måste också presentera en profil. Och jag menar, vi känner ju många, vi har en bild, en väldigt bestämd bild av hur Donald Trump är. Ute på valkampanjen så talar han gärna improviserat utan manus. Ikväll kommer han definitivt att tala med manus. Han kommer att ha teleprompters och han måste presentera sina argument för nationen och helst också kanske visa upp en lite mjukare bild, ska jag säga, av sig själv, så att han inte blir den här karikatyren Trump som han ofta är. Han talar ju på ett väldigt speciellt sätt med korta meningar, han upprepar ord. Mm. Jag skulle tro att vi får se en annan stil idag. Vi har sett några exempel både tidigare där han faktiskt har talat med teleprompter och läser innantill. Mm. Då brukar han ha en liten annan profil. Mm. För som sagt, det var en kommentator som sa lite skämtsamt, bara halvt och skämtsamt, att kom ihåg att när han tar över som president så kommer han att få en attachéväska. Ja. I den här attachéväskan så finns det en knapp. Och han kommer att hitta den knappen. Mm. Och det är lite grann det handlar om. För om han blir valpresident så har han kontrollen över kärnvapen. Mm. Och är han mogen för det? Det är det han måste visa. Mm. Ja, så en mer presidentlik kandidat är det alltså som vi förväntar oss få se ikväll. Och alltså någon som ska ena partiet och ena landet och de väljarna som, precis som Mats säger, som ännu inte har bestämt sig. Och det är ju lite det som är temat på hela den här dagen. Det har ju varit olika teman: Make America Safe Again, Make America Work Again och så vidare. Och idag är alltså Make America One Again, alltså just det här att man ska ena det här splittrade partiet. Men precis som jag varit inne på här under vår samtal här nu också tidigare sändningar idag, så går ju det inte så där jättebra. Ted Cruz hade ju ett väldigt uppmärksammat tal igår där Trump-supporten hoppades på att han skulle säga att han nu officiellt ställer sig bakom Trump och uppmanar väljarna att rösta på Trump, och det gjorde han ju inte. Han nämnde Trump vid namn precis i början av talet och han sa att han gratulerade till nomineringen, men det kom aldrig något officiellt stöd till Trump, och det här blev ju ett riktigt stort bråk. Trump twittrade ju därefter att det var ingen big deal och han sa att han hade fått läsa talet innan och godkänt och så. Men hur mycket tror du att det här skadar Trump och hur mycket skadar det partiet just i det här försöket att ena? Ja,
det är en big deal. Så här går det inte till på konvent i modern tid. Så här såg det ut tidigare. Det var på konventen som presidentkandidaten avgjordes. Det var hårda kamper i rökfyllda rum där det hela avgjordes. Så har det inte varit de senaste åren, utan det har i praktiken varit klart på konventen. Det har varit fina tal, hyllningar, det handlar om kandidaten, allt fokus på honom. Här har istället USA kunnat se hur splittrat partiet är. Och Chad Cruz hustru tog att eskorteras ut här ifrån igår, därför att det var som vrede mot det som precis hade skett. Så att det skrevs konventhistoria här igår. Donald Trump lovade inför konventet att det skulle vara mycket glitz och glamour, det skulle vara ett väldigt spännande konvent. Det har i sanningens namn inte varit ett särskilt lyckat konvent. Inte på det sättet han hade hoppats på i alla fall. Och, men vi har inte bara Ted Cruz tal, vi har kontroversen kring hustrun Melania Trumps tal i måndagskväll som sen dominerade nyhetsflödet även under tisdagen. Vi hade kaotiska scener redan på måndagen på golvet när man försökte i sista stund att stoppa honom. Kuppförsöken där, ja. Och sanningens namn så har det inte varit särskilt mycket glitz och glamour och spänning heller över det hela. Så att det är mycket som han måste leverera ikväll, Donald Trump. Han är ju en enormt känd person redan, men vi får se om man kan visa upp en ny bild av sig själv. Det blir väldigt spännande. För de har ju inte alls lyckats styra vad det är folk pratar om och vad medierna rapporterar. Igår så trodde man ju att det stora grejen skulle vara Mike Pence tal, alltså vicepresidentkandidaten som ju man hoppas skulle balansera lite Trump som ju är på ett visst sätt och väldigt outspoken och lockar till sig en viss typ av väljare och med ett väldigt förenklat budskap, och så trodde man att den mer seriösa och för den delen också betydligt mer värdekonservativa Mike Pence skulle komma och styra upp lite grann och vara den seriösa och den som lockade andra typer av väljare. Men hans tal kom ju helt bort. Jag har knappt pratat med någon som har kommenterat hans tal efteråt, utan det är ju det här med Ted Cruz och alla andra sidogrejer som det har handlat om istället. Men tror du att Trump kommer han fokusera på sin politik ikväll, eller kommer det fortsätta handla så här mycket om Hillary Clinton som det har gjort tidigare? Ja, det är ju frågan om man kommer in och återigen hårt angriper sin motståndare, visar man under primärvalen hårt angrepp sina republikanska motståndare. Eller om man väljer att försöka leverera någon slags positivt budskap, vad han själv vill. Det har också slagit mig under konventet och hela hans kampanj egentligen. Och det är ovanligt amerikansk politik. Alltså här gillar man optimism. Men den bild som han ger av USA är ju att allt är åt skogen. Och att landet är fullständigt på väg att gå under. Och att han är mannen att klara av. Ja, vi kommer fortsätta följa det här på Expressen.se och Expressen TV här hela kvällen. Så häng kvar och snart vet vi svaret vad det blev för något tal från Donald Trump ikväll.